mindre än 2 veckor kvar till premiären av Division 2 här. Hur nervös eller spänd av förväntan är du? Nej, men pulsen börjar gå upp. Det känns jäkligt roligt. Full av tillförsikt ändå. Det har varit en lång försäsong. Kämpiga träningar både med planer och väder och allt vad det har varit. Men det är kul att det börjar närma sig. Men det är väl så det ska vara här uppe i Umeå, eller? Ja, är det verkligen det? Ja, i den bästa utav världen så är det självklart inte, ska det inte vara så, men ja, vi har ju vant oss. Det är ingenting som är. Men nästa vinter kan det bli fotbollstätt. Ja, det sa de för 20 år sedan också, så att, vi får se. Varför du nappade på det här jobbet från första början? Ja, men det var ju som jag sa till dig tidigare lite grann. Jag tycker att det är en ung och utvecklingsbar grupp. Sen med de spelare som vi har fått in nu också så är det ju nu, den är ännu yngre och ännu mer utvecklingsbar än vad den har varit tidigare. Och vi har stöttespelare kvar ändå trots att vi har tappat några stycken som har tagit de yngre under sina vingar och kommer att göra så att de utvecklas ännu mer. Är truppen spikad eller vad återstår att göra klart med? Nej, alltså en trupp på den här nivån ska jag säga aldrig är spikad helt och hållet, utan det finns alltid öppningar för att kolla lite grann vart man behöver fylla på. Till vissa delar är vi absolut nöjda. Ja, jag har hört talas om Benjamin Zackrisson från GUF. Ja, men absolut. En intressant spelare och sådär. Han har kört ett fyspass med oss bara, mer än så vet jag inte. Utan det, men som sagt, dörren står öppen. Får vi se lite grann vad Benjamin själv vill och tycker och tänker. Så att vi får se. Hur har ni annars tänkt under vintern här när ni har värvat spelare? Liksom hur de ska passa in i ert sätt att spela? Nej, men tittar man på hur vi vill spela fotboll så är det ju med ett snabbt, effektivt kortpassningsspel. Vi vill spela med hög press, hög intensitet hela tiden. Vi vill dominera matchbilden varje match. Spelar ingen roll vilket lag vi möter så vill vi ändå försöka göra det för att utvecklas som lag och spelare. Och tittar man på de spelarna vi har tagit in så är det ju otroligt goda passningsspelare som har en, de är skolade sedan tidigare och vi visste vad vi fick. Är det något särskilda namn du vill lyfta fram? Nej, alltså inte så igen, utan vi är nöjda med alla nyförvärv som vi har. Tittar man på killarna från GUF så visste vi att de är välskolade tekniska spelare. Tittar vi på Jonathan Lundin så vet vi vad vi får. Vi får en riktigt bra högerback som kommer att lyfta de yngre spelarna också. Ge oss fler här namn. Berätta om de mest spännande spelarna. Nej, men tittar man på spelare som du har Axel Fällman, Jonathan Wiberg, Marcus Forsmark, Lundin, Emanuel Stenmark. Alla spelare som vi har som har varit med ett tag och de har fortfarande tid att utvecklas. De har utvecklats jättemycket bara på den här korta tiden och det ska bli intressant att se vilka steg de kan ta nästa sväng här nu också. För de som har sett Teftio de senaste åren, hur skiljer sig, kommer ert spel att skilja sig den här säsongen jämfört med tidigare år? Nu när du har klivit in som tränare? Ingen markant skillnad egentligen, utan Teftio förknippas ju alltid med ett bra passningsspel, ett bollskickligt lag. Har de gjort de senaste åren och så kommer det fortsätta att vara nu också. Vi har ju fått anpassa vårt spel lite annorlunda nu. Vi har inte samma forward som vi haft tidigare. Vi gör kanske att man får bygga spelet annorlunda, hitta andra lösningar. Andra får kliva fram och ta ansvar. Så att det är en utmaning för oss och för alla spelare också. Men hur har du velat sätta din prägel då i ditt ledarskap? Du som tränare, hur har du liksom visat att du är den som är ny och som bestämmer från och med nu? Nej, men det är nog mer naturligt. Alltså, det är ingenting som man går in och första dagen sätter ner en käpp i marken och säger att nu är det jag som är ledare här, nu gör ni som jag säger. Utan fotbollen är ju väldigt föränderlig idag och mina idéer samtaget med de idéer de har haft tidigare är ju, jag vill ju bara utveckla dem egentligen. Göra dem till bättre fotbollsspelare och det är vi på god väg att göra. De hade en bra spel redan i fjol men inte riktigt resultaten med sig och gjorde kanske inte
tillräckligt mycket mål och släppte in för mycket. Att Teftö är duktiga på att utveckla spelare, det visar väl om inte annat det faktum att Team TG har tagit ett flertal spelare från Teftö inför den här säsongen. Ja, precis. Och det är ju samtidigt det är ju jätteroligt. Det är exakt så fotboll ska vara. Du utvecklar spelare, de går vidare till nya lag, blir bättre och bättre. Så är det ju när man är lite längre ner i seriesystemet. Killar försvinner och samtidigt så har vi värvat nya killar från andra lag som har drabbats utav det. Så att, jag ska aldrig säga att det går att skylla på någonting, att man har tappat tongivande spelare, utan man får jobba med det material man har. Berätta mer om dig själv som tränare. Du är från Umeå ursprungligen. Ja, men precis. Jag började min tränarkarriär här i Flörkmark faktiskt. Vi startade upp ett lag där för ganska många år sedan. Så jag har tränat lag i 6:an, 5:an, 4:an, nu 2:an då, och så division 1 på damsidan. Så jag vandrar genom hela seriesystemet och gått den långa vägen, kan man säga. Vad har du lärt dig då under alla de här åren? Nej, men det är det som är en styrka, tror jag, att man kan hantera människor på ett bra sätt, hålla ihop grupper och få alla att prestera egentligen lite bättre än vad de egentligen kan. För det är det hela handlar om, att få skapa en grupp som gör någonting enastående på en plan tillsammans. Hur gör du det då, rent konkret? Alltså med din personlighet och ditt kunskap liksom? Nej, men det handlar ju om att skapa en bra stämning. Alltså, utveckla spelare, lära dem, ge dem uppgifter som de växer med. Hela tiden handlar ju fotboll om utveckling idag, och det är ju precis det jag försöker ge dem. Det handlar dels om min egen utbildning, jag försöker utbilda mig själv, bli bättre och bättre hela tiden. Lyhörda till mina assisterande tränare, vad de har att säga och tycka och tänka. Det är otroligt inspirerande varje dag att hålla på med det här. Det låter som att du är en lyhörd, demokratisk ledare, tränare. Men du är ju också känd för ett hett temperament och att du kan brinna av där på sidlinjen. Ja, alltså jag har väl blivit klokare med åren, kan man väl säga. Jag är fortfarande fortfarande kan man bli lätt upprörd ibland och sådär, men man försöker ju behärska sig, det så enkelt är det. Men jag har sagt det, jag tror att det är en del av hur man är som människa, och skulle jag tappa det också, att jag inte har det där engagemanget och drivet kvar, då kan jag lika gärna lägga av. Och där är jag absolut inte, utan nu är det full fart framåt. Kan man brinna av hur många gånger som helst under en säsong? Eller finns det liksom ett begränsat antal gånger man kan höja rösten innan det liksom, alltså innan effekten försvinner av det, så att säga? Ja, absolut. Det funkar. Det handlar ju där lite grann med, du kan inte hålla på och skälla, utan det måste ju komma positiva grejer däremellan och allting, och vara öppen och se killar. Vissa klarar av ett visst sätt och vissa behöver någonting annat också. Det gäller att vara lyhörd och se vad varje spelare behöver. Men sen vissa gånger så behövs det bara ett uppvaknande och att man får ryta till. Men det ska ju vara, killarna ska förstå vad man menar och att det är konstruktivt. Vad brukar du få för feedback då från spelare när du har höjt rösten liksom? Har de vaknat till, eller blir det en motsatt effekt? Nej, men alltså otroligt positivt. Alltså, så är det. Annars skulle man nog inte reagera på ett sånt sätt ändå, att man blir lite arg, besviken ibland och försöker väcka vissa spelare och hela laget ibland. Så ibland tror jag att det behövs, och ibland, ofta så är det ju till positivt, att man vet att man har inte gjort en så bra prestation, och då vaknar man till. Men gör du det för ofta, då tappar det sin funktion. Varför ska Umeåborna komma och titta på Teftö den här säsongen? Nej, men jag tycker ju fortfarande att vi spelar nog Umeås roligaste fotboll. Vi har ett fantastiskt passningsspel. Unga killar som vill framåt och utvecklas match till match. Så att från början man följer Teftö, så kommer man inte att sluta. Mm. Och nu ska du få gå in och visa hur ni spelar den här Umeås roligaste fotboll. När man tittar man på hur vi spelar vårt anfallsspel, så är det att vi spelar med en balansspelare som ska styra vårt offensiva anfallsspel. Vi har två offensiva centrala mittfältare.
och en central forward och två ytterforwards. Peka ut de positionerna när du nämner de positionerna. Våran balansspelare. Där. Ja. Offensiva, centrala mittfältare. Upp lite grann med mobilen. Du måste hålla den i rutan. Ja. Offensiva. Mittfältare. Vår centrala forward. Och två stycken ytterforwards. Ja. Tittar man på utgångspositioner är det ungefär samma utgångspositioner i försvarsspel som i anfallsspel. Ja. Det vi vill göra det är att... Men i anfallsspelet här nu, hur vill ni komma till målchanser? Hur vill ni anfalla? Vill ni komma vid kanten eller centralt eller höjdbollar eller längs backen liksom? Nej, men vi vill spela med ett kortpassningsspel, snabbt och kvickt med mycket instick och djupledsspel. För att hitta löpningar bakom deras backlinje och komma till avslut. Vi ska försöka ha så många djupledsgående spelare som möjligt. Både på från forwards och från mittfältet. Och... Löpvägar, kan du rita upp några sådana med några snitsiga pilar och grejer? Här, nej, men tittar man på våra löpvägar så har vi ju ytter forwards. Som vi vill att de ska... Ja, och så upp med stjärnor. Vi vill att de ska komma ut och visa spelbredd i anfallsspelet på bollsida. Ytterback spelar gärna upp och så hittar vi instick till central mittfältare. Och som hittar djupledsspel in på två löpande djupledslöpande forwards. Ja. Det där är ju ett idealiskt anfall så att säga. I en perfekt värld. Ja, där det inte finns några motståndare. Vilka svagheter finns det i det här sättet att anfalla då? Hur kan motståndarna agera i det här läget? Nej, men det här handlar alltså, har du inte tillräckligt bra snabbt passningsspel och tillräcklig rörlighet, då blir du stillastående längst fram och ganska lättläst. Det är det vi håller på att jobba mycket med nu och försöka få till en rörlighet och ett djupledsspel som kan störa motståndarna. Och där har vi lite grann att jobba på, men vi är på god väg. Finns det något mer att tillägga om ert anfallsspel? Har ni någon liksom plan B så att säga om ursprungsplanen inte fungerar? Nej, men vi tror ju på vår spelidé helt enkelt. Vi har inte fått testa den så många matcher än heller, utan det är ju skarpt läge här när serien drar igång om 2 veckor. Vi har Piteå nu till helgen där vi ska testa ytterligare grejer och några träningar kvar också där vi ska finslipa vissa detaljer. Är det här anfallsspelet, är det beroende av att ni har bästa 11 på plats? Eller liksom, ska det vara att det funkar oavsett vilka 11 spelare ni ställer upp med? Nej, absolut inte, utan det här är ett spelsystem och spelsätt som vi jobbar in för att alla spelare ska kunna delta på bästa sätt. Vi anpassar oss inte ut efter en spelare, utan det här är någonting som hela truppen kan. Ja, men tittar man på hur vi vill spela försvarsspel i år så är det... Vi har ett offensivt försvarsspel där vi vill försöka bryta bollen tidigt och göra omställningar. Vi spelar ett positionsförsvar. Lite inslag av markering sista tredjedelen, egna sista tredjedelen. Och det handlar ju om att styra motståndarna till det vi tycker är lugna ut ytor för oss, där vi kan erövra boll. Det är det som är grunden i vårt försvarsspel. Vill ni liksom styra ut dem mot kanterna eller centralt? Liksom, hur vill ni vinna bollen så att säga? I på plan. Nej, men där utgår vi lite grann från vilka vi möter och allting, vart de har sina styrkor och svagheter, så att det får man lägga upp en från match till match. Där har vi en plan hela tiden på hur vi vill jobba. Man kan variera genom att styra in mot mitten för att erövra boll centralt om man har starka bollvinnare där, eller att man sätter dem ut på kanterna en mot en och litar på sina starka ytterbackar och ytterforwards så att de vinner boll där. Men det är lite olika beroende på vilka spelare och hur vi vill spela för dagen. Men rätta mig om jag har fel. Alltså om man vill spela med en hög press och så, då måste ju hela kollektivet fungera i det här pressspelet. För att är det en spelare som fuskar i pressen, då blir man lätt utspelad så att säga. Exakt. Alltså det är ju, om vi har en våra ytterforwarder som kliver upp i press och vi ska styra han utåt till exempel, så handlar det ju om att vi måste ha en ytterback som samtidigt kliver upp hela vägen och de andra flyttar över och täcker upp bakom.
Om man säger då att ni misslyckas med den första pressen från anfallarnas sida, så faller ni då med hela laget till eget straffområde, eller fortsätter ni pressa då, eller hur gör ni? Nej, alltså vi har ju som första läge att vi ska försöka erövra bollen högt upp i banan. Sen blir det givetvis lägen i matchen där vi kommer måste falla ner lite djupare och försvara oss. Men utgångsläget är ett högt försvarsspel. Okej, okay. Finns det något mer att tillägga om försvarsspelet? Någon plan B så att säga? Nej, inte direkt. Vi jobbar ju med små grejer och detaljer för backlinjen, mittfält och forwards där som de själva får höra och utav oss. Vi kan ju inte avslöja allt för mycket här hur vi jobbar, men grunderna i det i alla fall. Bra, träningen idag. Vi kommer gå ihop 4-4, köra lite passningar, både långa, korta, lite väggspel. Vi kommer köra en avslutsövning med instick och lite djupledslöpningar. Vi får få till det till matchen här nu i helgen också. Kommer runda av med lite spel sen, 8-5. Yes. Så att vi går ihop 4-4. En här, två i mitten och en lite längre bort. Ta 15-20 meters avstånd. Om vi skulle jämföra ert sätt att spela med de andra division 2-klubbarna här i stan, Sandvik, IFK Umeå och UFC Akademi, vad skulle du då säga om ert sätt att spela? Nej, men tittar man på jämförelserna mellan oss så är det väl att vi spelar mer en kortpassningsfotboll där vi vill ju dominera matchbilden, och för att göra det så måste vi äga mycket boll. Och tanken är ju att vi ska äga boll än vilka vi möter, även om vi möter Sandvik, IFK Umeå eller Luleå, så är ändå tanken att vi ska äga mest boll. Och det är för att det är liksom det mest utvecklande, dels för laget som sådant, men också för individerna i laget. Ja, absolut. Alltså, tittar man på spelares utveckling och allting, så äger du mer boll och hittar lösningar där, så kommer du unga spelare att utvecklas på ett bättre sätt. Så enkelt är det. Jag tror att den typen av fotboll gynnar deras utveckling. Vi spelar ju 4-3-3, och för mig är det absolut det svåraste man kan spela på. Det gäller att få alla killar att vara med på tåget. Det är ett otroligt känsligt spelsystem om inte alla är med. Och kan spelarna det, då har de utvecklats mycket. Vad har du för målsättning den här säsongen? Men vi har diskuterat det lite grann fram och tillbaka. Och det är egentligen att bibehålla vår position här i stan som den var i år. Vi är Umeås bästa division 2-lag och vi kommer att vara det även nästa år. Okej, så ni har inte satt upp någon tabellmål så att säga? Nej, inget tabellmål alls, utan vi ska vara Umeås bästa division 2-lag. Det är det som är. Och vad är tanken bakom det, att inte sätta upp något konkret tabellmål? Nej, men vi har ju många nya spelare och allting. Det handlar ju om att spela ihop ett lag först och främst här nu, där alla känns sig bekväma med varandra och kan utvecklas på bästa sätt. Resultatmålet placeringsmässigt har inte varit någon prio, utan killarna har fått vara med och bestämma, och det är att vi ska vara Umeås bästa division 2-lag. Alltså, menar du att det kan slå tillbaka om man sätter upp något sånt mål, och om man inte lyckas, då blir det liksom en negativ effekt? Nej, egentligen inte. Alltså, jag har ingenting emot resultatmål så inte. Men på något vis för våran del så är det, Teftio har varit i tvåan förr i tiden så där, men aldrig blivit bättre än, tror jag, 10-11 i division 2. Det hade varit kul att ta föreningens bästa placering någonsin, och det blir vi om vi blir 8-9 någonstans.